Mina vänner, välkomna till frukostsamtal med Anders Färben, IF Metalls ordförande. Jag heter Helle Klein och är chefredaktör för Dagens Arbete som ligger utdelad här på bordet. Vi har sådana här frukostsamtal varje morgon här i Almedalsveckan med olika spännande gäster. Och idag så har vi H&M:s hållbarhetsansvariga Anna Gedda som gäst. Och temat för det här frukostsamtalet är den viktiga frågan om hållbarhet, mänskliga rättigheter, framförallt hur ska man kunna skapa bättre villkor i den globala textilbranschen. Och Anna, du får ordet först och berätta om hur H&M ser på de här frågorna. Tack så mycket Helle. Det är ett brett ämne vi ska försöka täcka in på 45 minuter idag. Får se om vi lyckas lösa alla problem. Eller några utav dem. Men tack så mycket. Jag tänkte bara börja med en liten introduktion kring H&Ms arbete. Det är hållbarhet i stort, men framförallt med fokus på sociala frågor. Inte minst det som IF Metall har så hjärtefråga. Det är ju facklig föreningsverksamhet och arbetssätt att kunna organisera sig så. Men kort då lite grann om H&M. Jag tror att de allra flesta här känner till H&M såklart. Utan att vi är ett av världens största modeföretag idag. Vi finns på 58 olika försäljningsmarknader och har mer än 132 000 anställda som jobbar direkt för oss. Vi har ju inga egna fabriker utan vi samarbetar med olika leverantörer som producerar kläder för oss men också för många andra köpare, både de som säljer kläder både dyrare och billigare än vad vi är. Och de här köparna, eller leverantörerna, det är ungefär 850 stycken runt om i världen som representerar omkring 1900 fabriker. Och totalt så sysselsätter de här ungefär 1,6 miljoner människor, så det är väldigt många som är med och bidrar till klädindustrin och de länder vi finns. Det jag tror kanske många inte riktigt vet om H&M då, det är att vi har jobbat med hållbarhet i nästan 20 år. 1997 så tog vi fram vår första uppförandekod. Och det kanske inte rapporteras så mycket om det, men vi är idag ledande med många hållbarhetsfrågor. Vi har till exempel som första företag introducerat ett globalt klädinsamlingssystem. Det innebär att alla kunder kan gå in i vilken H&M-butik som helst, lämna in gamla kläder och så kan vi hjälpa till att göra ett nytt liv genom återvinning eller återanvändning. Vi har idag också en branschledande strategi för vatten tillsammans med VRF. Och vi var också först i några branscher att ta fram en holistisk och långsiktig plan för hur vi ska uppnå rättvisa levnadslöner i leverantörskedjan. Vi jobbar ju med hållbarhet idag både när det gäller miljömässiga och sociala frågor. Men det är inte de sociala frågorna som har varit vår ryggrad sedan vi började 1997. Och det kom sig av att det dök upp massa rapporteringar kring problematik om barnarbete i leverantörskedjan. Och det startskottet för många, inklusive H&M, att börja ta de här frågorna på allvar. Lite kort om hur vi jobbar just med sociala hållbarhetsfrågor. Så har ju vi, precis som väldigt många använder, en uppförandekod. Där vi sätter krav på våra leverantörer på olika saker som de måste uppfylla. Inte minst kopplat till övertid och lön och socialförsäkringar. Men också vattenrening, kemikaliehantering och så vidare. Och sen har vi ett ganska omfattande auditprogram som det kallas för. Alltså det är hur vi säkrar att leverantörerna också efterlever den här koden. Vi har ungefär 80 personer som jobbar heltid med att inspektera våra leverantörer idag. Och för att ge siffror på det här så gjordes det under förra året ungefär 3600 audit hos våra leverantörer. Så det är väldigt omfattande. Så när audit ger ju liksom en ögonblicksbild av hur det ser ut på en fabrik, och det är klart att det kan finnas liksom massa olika problem, och det hjälper ju inte en audit att åtgärda, utan här bygger det på att vi också har massa olika kapacitetsbyggande och utvecklingsprogram för leverantörerna, hur de då kan komma till rätta med de här problemen. Och här jobbar vi väldigt mycket med till exempel att skapa dialog mellan arbetstagare och arbetsgivare och träna både fabriksledning och arbetare i arbetets rättigheter. Jobbar med kemikaliehantering och till exempel att installera vattenledningsprogram hos leverantörer. Så det är någonting som vi gör utöver de audit-program som vi har. Jag får också den här frågan, liksom, men vi är inte det enda företag som håller på att jobba med hållbarhet i de här länderna. Och gör det verkligen någon skillnad, blir det bättre? Och tittar man på textilindustrin i stort så är det ju så att det är både vi och väldigt många andra intressenter som Världsbanken och så vidare eniga om att textilindustrin har ju varit en väldigt stark drivkraft för både social och ekonomisk utveckling i länder som Bangladesh och Kambodja och Kina. Och det har bidragit inte minst att kvinnor har kunnat få fler arbetstillfällen med möjlighet att kunna tjäna sin första inkomst, att inte vara kvar i ett jordbrukssamhälle till exempel som hade varit alternativ annars.
Och att också då kunna öka kvinnors självständighet. Tittar vi då på hur det ser ut på liksom de egna leverantörerna och deras fabriker när vi gjort den förbättringen, så kan vi också där se tydliga förändringar under de här åren. En jättetydlig fråga är exempelvis om barnarbete. Det var ju det som Ikea kickade igång det här arbetet för då, snart 20 år sedan. Och idag kan man säga att barnarbete är ett otroligt ovanligt problem inom leverantörskedjan. De få fall vi har under ett år och i regel någon som är ett par månader yngre än den legala minimåldern till exempel. Och det händer väldigt, väldigt sällan. Vi kan också se att andra saker som till exempel just vattenrening hos leverantörerna, kemikaliehantering har blivit mycket bättre. Och ser man på liksom det övergripande index som vi har för att mäta leverantörerna förbättra sig, så går det stadigt uppåt varje år. Men det finns såklart fortfarande stora utmaningar. Textilindustrin finns idag på många olika länder som har inneboende eller inhemska problem som till exempel dålig lagstiftning och dålig implementering av regelverk, korruption och fortfarande utbredd fattigdom. Och det är klart att det här påverkar också våra möjligheter att kunna åstadkomma förbättringar. Ett sådant exempel jag tänkte ta upp handlar just om det som vi här har pratat mycket om idag, och det är fackföreningsfrihet och arbetares möjlighet att kunna organisera sig och kollektivt förhandla om sina rättigheter. Och det här är ju grunden till att kunna åstadkomma då sociala förändringar på arbetsplatsen inom till exempel textilindustrin. Om arbetare kan ta hand om sina löner, om arbetstider och andra saker som är berör deras arbete, så kan vi också åstadkomma förbättringar. Men saknas den möjligheten, så har vi ingen möjlighet att faktiskt kunna göra en förändring i grunden. Så det är verkligen det som behövs. Det här är en utmaning som inte bara H&M står inför, utan det här gäller ju för alla företag som verkar i länder som Bangladesh och Kambodja och Kina till exempel. Och det är inget problem som vi heller kan lösa själv. Vi är helt beroende av att samarbeta med andra, både med regeringar, med andra företag, men inte minst då med både lokala och globala fackföreningsorgan. Och just vad gäller den här frågan, så har ju vi valt att samarbeta med IF Metall i flera projekt som vi pratar om alldeles strax. Så anledningen till att vi samarbetar med IF Metall är att det är väldigt många ska börja med. Man ska plocka fram några, så är det ju framförallt för att ni har en otrolig kompetens inom det här området och är en väldigt välrespekterad fackföreningsorgan och med bra nätverk i de länder där vi verkar. Men också för att vi som både liksom har den svenska historien med oss, står för samma värderingar och också tron på den svenska modellen. Och vikten av att man har väl fungerande industriella relationer, väl fungerande relationer mellan arbetsmarknadens parter på plats. Så där har vi verkligen ett gemensamt uppdrag. Två exempel jag tänkte prata om just hur vi jobbar konkret med IF Metall, så vi reser i Kambodja. Kambodja har ju idag en ganska hög anslutningsgrad till textilarbetarna, men det finns idag ingen väl fungerande social dialog mellan arbetstagarna och arbetsgivare, vilket leder till oroligheter och strejker och att man inte kan förhandla på ett bättre sätt kring olika frågor. Och vi ser också att antalet kollektivavtal har minskat där i landet. Så där driver vi ett projekt med IF Metall, med SIDA och med ILO i syfte just att skapa en bättre dialog mellan arbetstagare och arbetsgivare, och också att öka antalet kollektivavtal inom textilindustrin. Vi började projektet för ett par år sedan och hade ungefär 6 leverantörer. Nu har vi utvidgat det till 18, så totalt blir det 24. Och det motsvarar ungefär 40% av alla våra leverantörer i landet. Och det här är så otroligt viktigt, för att det finns väldigt många projekt som börjar i en sån här pilotfas som man jobbar med ett par leverantörer. Men det är väldigt svårt att gå från den här lilla projektet till det stora programmet. Och det är precis det vi håller på med nu i Kambodja, vilket är otroligt positivt. Som en stor köpare i landet så har vi verkligen möjlighet genom det här projektet att sätta en standard för hur man kan skapa en social dialog och öka kollektivavtal. Så vilket exempel har sett. Ett annat exempel är Kina. Det som ni säkert vet om, så är ju fackföreningsfrihet begränsat av lag. Och det är svårt för arbetet att kunna ansluta sig fackligt. Men behovet av en social dialog mellan arbetsgivare och arbetstagare finns fortfarande. Det finns idag stora problem med till exempel brist på arbetskraft, dåliga arbetsformer och så vidare. Där arbetarna måste kunna vara väl representerade och kunna förhandla. Och det jobbar vi också med i IF Metall, är att just träna både arbetare och fabriksledning i, inte då att ha regelrätta fackförbund, men att ha vad vi kallar för demokratiskt valda arbetarkommittéer. Det vill säga kommittéer där arbetare har företrädare som de själva har valt och som de då känner kan representera deras önskan och deras rättigheter enkelt i förhandlingen med fabriksledning. Där har vi gått från 2 till 10 leverantörer i år och det kommer omfatta ungefär 8000 arbetare. Det är också ett jätteviktigt steg att ta på en marknad som Kina, som är så problematisk med det styre som finns där.
Slutligen tänkte jag bara nämna kort, men varför är det här då så viktigt för H&M och varför jobbar vi med det här? Det är en fråga som kanske inte är mest lättsmälta för våra kunder till exempel, men i grund och botten så finns det ett väldigt tydligt business case för oss. Vi behöver producera massa kläder varje år och textilindustrin idag finns på många marknader som har stora utmaningar. Därför är vi beroende av att de marknaderna ska vara stabila och att det inte ska finnas den typen av oroligheter vi idag ser att vi ska få till exempel då arbetet möjligt att kunna förhandla sina villkor i report till idag. Så vad som är mycket om att skapa stabila produktionsmarknader. Men sen kan vi också se att det har arbetare också bättre arbetsvillkor, så det är klart att det är det till mindre personalomsättning, man är lägre frånvaro. Vi ser att det ger ökad produktivitet, effektivitet och på så sätt också kan leda till utveckling av industrin och bättre produktionsvillkor på det sättet. Och sist men inte minst ska jag säga att det också är en värderingsfråga. Jag tror att även ifall vi inte skulle ha ett tydligt business case till det här, så handlar det i grund och botten om vilket företag man vill vara. Vad vill man kunna representera gentemot sina kunder och sina anställda? Och vad är det för liksom framtid man vill gärna lämna efter sig? Så jag tror att oavsett om vi skulle ha en, kunna sätta en peng på det eller inte, så skulle vi fortfarande jobba med de här frågorna. För det är i grund och botten den framtid vi vill med att skapa. Tack! Tack så jättemycket, Anna. Ja, Anders. Hur blir det? Blir det bättre? Det blir alltid bättre. Det är grundupplägget. Nej, men det är bra det du berättar om det, för att precis som du säger, Anna, att vi har ju haft under många år ett nära samarbete med H&M, och vi ser ju H&M som just en av de föredömen som faktiskt kan fungera ute i världen, inte minst inom textilsektorn. Och det är klart att det är inte alltid vi ser riktigt samma saker, va? Men det är ändå precis, vad understryker det du säger, alltså med en hygglig gemensam värdegrund. Med att vi båda ser vår ambition att få igång vettiga fackföreningar, kunna säkra de rättigheter som människor ska ha. Era möjligheter att se det också som ett viktigt sätt att vårda varumärken och också att inte tjäna pengar. Alltså det är liksom rätt storitets, det är liksom inte så konstigt på ett sätt. Två sådana reflektioner som man skulle kunna bara ge som också ytterligare inspel. Du nämnde Kambodja och du nämnde Kina. Om man stannar upp lite grann vid Kina, så är situationen där helt annorlunda än i Kambodja eller Bangladesh. Och med den kommuniststyrda fackföreningen, där du har princip tvångsanslutning men ingen fackliga fri- och rättigheter, så är det väldigt svårarbetat. Men med de här pilotprojekterna, med att få in fler och fler underleverantörer, som märker, och senast jag var i Kina, så tycker jag ändå att det finns ett embryo till framväxt utav viss demokratiska val eller utseende på arbetsplatsen. Och där är ju grunden för fackföreningen, det är att de som finns på arbetsplatsen kan välja sin egen företrädare. Det jobbar vi med H&M, vi jobbar med en hel del andra företag, också andra svenska företag i Kina med samma upplägg. Det kan på sikt ha en enorm betydelse för en viss demokratisering av Kina och arbetslivet i Kina. Det andra som du då inte nämnde, det är Bangladesh. Och bara för att tillföra i ytterligare ett perspektiv, det har ju H&M ihop med, jag vet inte hur många varumärken det är nu, som har klivit in i det vi kallar akkordet, det vill säga en gemensamt arbete med fackliga organisationer, ett antal varumärken, för att försöka bidra till att skapa säkrare arbetsplatser. Och det har ju sin bakgrund i den fruktansvärda olyckan i arbetsplatsen för 2 år sedan, 3 år sedan. Och där tycker jag då, så att säga, att stor del av modeindustrin eller klädföretag, eller vilket begrepp ni ska använda, det var lite trögt i början att motivera. Men jag tycker nog ändå att nästan de flesta nu ser att det finns, att säga, en win-win-situation med då att också jobba väldigt praktiskt med, i det här fallet, brandskyddsarbete och understödja det hela. Så att det har påbörjat en bra resa, det tycker jag. Och det tycker jag H&M ska ha all cred för att det är en mycket besvärlig situation. Och en sån som vi kanske kunde fördjupa något, va, det är ju att det räcker inte att liksom ha bra koll på sina underleverantörer, utan det är underleverantörens
underleverantörer och underleverantörers underleverantörers underleverantör. Hela kedjan. Och kan du inte berätta lite grann om hur ni tänker när det gäller hela underleverantörskedjan ända ner i slutet? Absolut, nej, men det är en jätterelevant fråga som man lyfter där. Textilindustrin har ju en väldigt komplicerad leverantörskedja på det sättet. Råvaran produceras någonstans som sen skeppas någon annanstans. Det görs trådar, det görs tyg, det ska vävas, det ska färgas, det ska sen liksom monteras i fabrik och så vidare. Och den stora utmaningen för hela industrin är ju spårbarheten där. Hur kan man liksom spåra ett plagg hela vägen tillbaka till det att råvarumaterialet har producerats? Vi har ju jobbat utifrån egentligen en tes att där vi har störst inflytande är där vi lägger vårt fokus. Och det är ju såklart att de fabriker som producerar de faktiska kläderna, det är de vi har affärsrelationer med, det är de vi kan ställa krav på. Om de inte uppfyller de kraven så kan vi också hota med att då fortsätter inte vi att samarbeta. Så det är ju liksom självklart en viktig hävstångseffekt. Men i den relationen så ställer vi också krav på att de krav vi ställer på leverantörerna ska de också i sin tur ställa på sina underleverantörer. Där har vi såklart begränsade möjligheter att kunna liksom kontrollera det i samma utsträckning. Men det vi har börjat med nu, som faktiskt också då första företag i branschen, är att både kartlägga våra leverantörers underleverantörer där både tyg och garn produceras och också börja auditera dem för att säkerställa att de också då kan mäta samma krav som vi ställer på våra direkta leverantörer. Så det är ett jätteviktigt arbete som har påbörjats, så vi ser att den enda vägen framåt är att ha full transparens i hela leverantörskedjan så att man ska veta exakt vart alla pläggen kommer ifrån. Men det kräver otroligt mycket resurser. Man måste börja någonstans och det har vi gjort och börjat liksom mata oss neråt. Idag så har vi har ju publicerat dels alla leverantörer som är direkt efter oss, men också vår lista med de som producerar garn och tyg. Och det motsvarar ungefär 35% av vi har kunnat täcka in 50% av den produktionen. Det är fortfarande långt kvar att det ska vara full transparens i leverantörskedjan. Men det är viktiga steg och vi tror liksom att med den storlek vi har, och som du säger, vi är mycket föregångare. Vi får ofta mycket också utstå mycket granskning. Men vi tror att vi genom det också kan faktiskt leda som ett gott exempel och få resten av industrin att följa med. Det skulle jag vilja fråga om. Vill ni att resten av industrin följer med? Eller håller det här på att bli liksom en varumärkesgrej för H&M? Att ni vill vara själva med och vara en goda företag? Ja, om det vore så enkelt. Men som jag sa innan så alltså alla de här utmaningarna som vi står inför, allt utifrån liksom spårbarhet och leverantörskedjan till fackföreningsfrihet, är ju de samma för alla företag som jobbar där. Och vi har ju tidigt insett att vi kan inte, hur mycket vi än vill så kan inte vi lösa det själva. Så vi är beroende av andra. Och om andra också är med och jobbar mot samma mål så skapar vi också liksom ett, då blir det konkurrensneutralt. Så vi ser att alla har att vinna på att folk följer vårt exempel såklart. Att man använder samma metod. Ett annat jättebra exempel på det är det här med lönefrågan som varit ett ganska hett ämne under många år. Just vad gäller levnadslöner i leverantörskedjan. Och mycket av diskussionerna har handlat om vad är en levnadslön? Hur många kalorier ska man kunna leva på en dag? Och hur ska den metoden för att räkna ut en levnadslön se ut och så vidare? Och vi kände att det här tog alldeles för lång tid. Det var alldeles för mycket diskussion kring fel sak. Det viktiga är ju hur man ska jobba för att höja lönerna till att börja med. Så därför tog vi fram en holistisk strategi för hur man ska uppnå vad vi kallar för rättvisa levnadslöner i leverantörskedjan. Och målet är att alla våra strategiska och viktigaste leverantörerna, det omfattar ungefär 850 000 arbetare. 2018 så kan det betala ut vad vi kallar för en rättvis levnadslön till sina arbetare. I alla fall. Och det här innebär att vi måste jobba med leverantörer som producerar för oss, men också för en rad andra köpare. Och vi vill ju att de här andra köparna också ska vilja se lönefrågan på samma sätt och vilja att de här leverantörerna jobbar på samma sätt som vi tycker. Så att det är också ett liksom tydligt exempel på det. Vi måste få samarbete med andra köpare för att kunna få till stånd liksom en långsiktig förändring. Men en sak för reflektioner till vad Anders sa innan. Så det jag tror, som jag var inne på också förut, att som är så viktigt i vårt samarbete, så är den här gemensamma grunden som vi delar. Att jag tror att alla som är svenskar har ändå den här liksom bilden från Saltsjöbaden på någonstans liksom på näthinnan. När vi har en historik av hur väl fungerande relationer på arbetsmarknaden kan se ut. Och när man kommer till länder som Bangladesh, som Kambodja och Kina, så finns liksom inte den historien. När vi pratar med våra leverantörer och säger att vi tycker att liksom arbetarna och arbetsgivarna ska vara liksom, vi
ska vara ett jämställt förhandlingsläge och man ska kunna förhandla om löner och man ska kunna komma till en gemensam lösning. Så förstår de i början inte vad vi pratar om. De förstår liksom inte vad är nyttan med det här. Och det, är liksom, det finns ett otroligt motstånd just att man inte har den här, man har inget best practice helt enkelt från hur det kan gå till. Och där tror jag att vi kan ju skapa ett sådant starkt exempel i och med att vi som ändå har representerat två olika delar av arbetslivet har en gemensam bild av hur liksom det ska se ut. Att vi kan förmedla den tillsammans spelar jättestor roll i de här sammanhangen. Är det kontroversiellt i fackföreningsrörelsen internationellt att ni går ihop så här med ett företag och blir väldigt nära dem och driver de här frågorna? Det är inte okomplicerat. Det är väl precis det här som du är inne på, Anna. Det är liksom, vi har vår tradition, den svenska traditionen. Vi vårdar samverkan, samarbete. Vi har kollektivavtalsmodell sedan 1905. Vi har hela så att säga, det framväxande socialförsäkringssystemet under 40-50-60-tal. Alltså vi har mängder av gemensamma, utöver att vi kan se en värdegrund så har vi gemensam historia. Mm. Och den saknas absolut i nästan alla de här länderna. Och det är naturligtvis för vårt vidkommande när vi träffar de här små, oftast splittrade fackföreningarna ute inom textilindustrin bland annat, så är det en ordentlig resa att försöka förklara varför vi inte tar ut medlemmarna i strejk mot denna fruktansvärda multinationella jätte H&M. Så vi måste alltid börja med basic, hur når man resultat? Hur man når bättre resultat genom samverkan istället för att konflikta? Och det andra som är en enorm utmaning för oss, det är att varje lands och varje arbetsplats egen utveckling, förändring, befrielse, det måste vara deras eget verk. Vi kan understödja via utbildningsinsatser genom att ge vår erfarenhet, men det är de själva som måste ta stafettpinnen. Och det är svårt i många av de här länderna, därför att en begynnande fackföreningsrörelse många gånger har en historia med hårt förtryck, också samhällsmässigt. Det är demokratier som är tveksamma, får man väl uttrycka sig. Demokrati som är tveksam. Ja, det är farligt att säga diktatur. Ja, alltså, det där är inte så lätt. Att, är Kambodja en diktatur eller en demokrati? Ja, det är ju en form av demokrati. Men det är ju väldigt annorlunda än hår om en annan historia. Fackföreningsrörelsen, den uppsplittrade, har blivit på vissa ställen en födekrok för enskilda personer. Alltså, man måste se hela det här caset för att kunna göra skillnad. Men jag tycker ändå att, och det är det här med långsiktighet, det är ingenting, det är inte som så att vi rättar upp situationen för textilarbetarna i Asien på 1 eller 10 eller kanske inte ens för 20-30 år. Men att orka hålla i en långsiktig samverkan och en långsiktig målbild, det gör skillnad. Vi har sett det, du har sett det, H&M folk har sett det, vi har sett inom IF Metall att det faktiskt där det fungerar, det gör skillnad för den enskilde textilarbetaren. Mm. Mm. Det är en enorm skillnad om du åker till Kambodja eller till Bangladesh idag och ser på en del fabriker där det faktiskt ligger över minimilön, där de har reglerade arbetstider, även om det är fortfarande alldeles för långa arbetstider, svåra arbetsmiljö, men det är klart mycket bättre än det var för några år sedan. Mm. Så det gör skillnad. Det är så man måste se. Jag vet, vi hade ett seminarium med din företrädare på den här posten förra året, H&M och IF Metall, och då handlade det faktiskt rätt mycket om det med levnadslön, alltså definition. Men är ni överens där? Alltså vad som är en skälig levnadslön? Jag skulle säga ja. men jag tror så att det, jag tror det vi båda liksom har landat i, det är varken upp till H&M eller till IF Metall att bestämma vad en levnadslön är för en arbetare i Bangladesh, utan det är arbetarna i Bangladesh som ska bestämma det, och de ska kunna förhandla om den summan med sin arbetsgivare på ett rättvist sätt. Så jag tror att vi är väldigt överens om själva processen för att man ska hamna dit. Ja. Och sen är det som så begreppet, alltså levnadslön oftast omvandlas till av lagstiftande minimilön. Och den är, den är oerhört låg alltså i de här länderna. Och det menar jag att, och det kan man få en diskussion, inte kanske för att säga med H&M, men en del andra
textilföretag, ja men vi följer minimilönen i landet. Ja men det är inte tillräckligt. Och den, jag förstår ju svårigheten också från ett företagsperspektiv. För här konkurreras det på en ganska tuff världsmarknad. Och dina konkurrenter nyttjar underleverantörer till en lägre kostnad, så kan du därmed också som de företagen sälja kläderna till en billigare kostnad än om du liksom lyfter villkoren. Mm. Så att jag förstår problematiken. Det finns en målkonflikt i det här också inom företagssidan. Men det är därför som, och där tycker jag H&M är ett föredöme genom att också påverka inom hela branschen. Mm. Att lyfta de här frågorna, att inte, vilket en del amerikanska företag tidigare har drivit, det vill säga att union busting. Vi ska förbjuda fackföreningen, vi ska trycka tillbaka villkoren ännu hårdare. Men där tycker jag H&M har spelat en väldigt viktig roll, jag faktiskt också påverkar andra varumärken. Mm. Ja, och det kan man säga, du tog upp ackordet här tidigare, så det här avtalet som du har slutit mellan oss och globala fackföreningsrörelsen kring brand- och byggnadssäkerhet i Bangladesh. Det var det företag som var med och tog fram det här avtalet i början. Och det jag tror, återigen, i och med att vi faktiskt har en positiv historia kring samverkan med fackföreningsrörelsen, så tyckte inte vi att det var så konstigt att sluta ett avtal med en global fackförening. Men det var väldigt många andra företag som, ja nej men precis, och det beror ju mycket på att man inte har den historiken och har med sig det arvet helt enkelt. Sen när man kom in på det liksom med levnadslöner igen, så samarbete med fackföreningsrörelsen är jätteviktigt, men det handlar också om att kunna påverka regeringar i de här länderna. För att minimilönen är låg, det kan jag absolut liksom hålla med om. Sen måste man se det liksom i nationella kontexten såklart. Det går inte att jämföra med svenska löner och så vidare, men det förstår ju alla som är med här idag. Men sen ska man komma ihåg också att vad man får i lön är en sak, vad saker till kostar en annan. Och det vi har sett i Bangladesh till exempel är att så fort minimilönen höjs, med säg att det är 30-40-50%, så går hyrorna upp med 30-40-50%, och då går matpriserna upp med 30-40-50%, och då spelar det ingen roll att du får mer pengar i handen, för det försvinner lika mycket land du får ändå. Och där tror jag att det är jätteviktigt liksom, dels att se till att i Bangladesh till exempel, där man inte har regelbundna revideringar i minimilönen, att det ska införas, men också att man får in alltså kostnadskontrollerande mekanismer som gör att hyror inte kan gå upp på det sättet, att mat inte kan gå upp på det sättet, så att arbetarnas disponibla inkomst faktiskt ökar. Och där återigen, vi har ju en stor verksamhet i länder som Bangladesh och Kambodja, och möjlighet att kunna påverka. Och då ser vi att vi verkligen kan ta det ansvaret att både driva förändring hos leverantörer men också på regeringen. Ja, för det tycker jag inte, för det är ju den andra nivån. Mm. Det ena är hur man lokalt också samarbetar om fackliga organiseringen, och där ni också drar med er liksom, som man säger, nästan civilsamhället i det. Men hur påverkar man stater? Och ser du att det är H&M:s roll att även påverka politiken? Det är ett jättekänsligt område såklart. Vissa frågor kan det absolut uppfattas som tveksamt att företag ger sig in i och diskutera. Men när det gäller sådana här frågor som ändå handlar om grundläggande mänskliga rättigheter, så ser vi absolut att vi har ansvar som det stora företag som vi är. Och vi har ju också fått möjlighet både i Bangladesh och Kambodja att träffa liksom premiärministrar och regeringsrepresentanter och kunna föra fram krav på både då, regelbundna lönerevideringar, på högre löner, inte senast nu i Kambodja, att vi vill se en bättre arbetsrättslagstiftning, och att vi också har skickat in då precis nyligen ett slags upprop mot en arbetsrättslagstiftning eller inskränkning av den som är på gång, som inte vi tycker går i rätt riktning till exempel. Så inom vissa frågor ser jag absolut att det är ett ansvar som vi måste ta. Ja, nej, det tycker jag nog att H&M mångt och mycket också försöker göra. Och vi försöker göra det på vår sida. Och samtidigt är det väldigt, det är ju trögrörliga system, om man uttrycker sig så. Det är svårt att påverka i de här politiska modellerna. Det finns väldigt olika motstående intressen också inom regeringen, om det sen är i Kambodja eller om det är Bangladesh eller liknande, och även Kina, där det är motstridiga intressen inom regeringskretsen. Så att det är, och dessutom så saknas oftast den grundläggande synen att det är med fackliga fri- och rättigheter. Det är liksom, det är där du måste ta avstånd hela tiden. Men det jag tror påverkar, min bild också, som påverkar också politiker i dessa länder, det är när företag, det behöver inte bara textilindustrin, det gäller också andra typer av företag, när man bygger långsiktiga affärsrelationer
tydlig signal in i det politiska systemet att det här är en företag som vi kan lita på för att bygga vårt land. Den delen, det vet jag också att HM och en del andra har en väldigt bra rekord ute i den politiska världen i dessa länder, och det tror jag är jätteviktigt. Jag tänkte just på, jag var på ett annat seminarium här i Almedalen som handlade om idrott och mänskliga rättigheter, och man kan ju säga att fotbollförbundet borde lära av HM, därför att de vågar inte ställa några som helst politiska krav, till exempel nu när det gäller fotbolls-VM i Qatar och sådär. I den meningen är ni mycket mer politiska. Kanske lite sämre på fotboll då. Ja, kanske lite sämre på fotboll. Men det där, ja, det där är intressant. Men vad, om ni ser nu, jag vet att ni håller på med spännande förhandlingar nu som ni inte vill avslöja och ni vill inte positionera nu. Men vad, jag gissar att det handlar om nästa steg. Alltså vad är nästa steg i den här kampen? Vad behöver man göra? För om ni började i detta med barnarbete, ni har pratat om levnadslönen, ni har pratat kanske om arbetsmiljö eller hur det ser ut. Så jag tycker att vi har haft ett jättegott samarbete med IF Metall i Kambodja som vi vill bygga vidare på. Det vi gör nu i Kina är definitivt liksom en fortsättning på det. Och det som är intressant, det som Anders var inne på tidigare, det handlar om att ta egentligen samma grundprincip till olika länder, men sen verkligen utifrån de lokala förutsättningarna. Kambodja och Kina är helt olika länder, men i grund och botten så handlar det om att stärka arbetarna och skapa dialog mellan de arbetsgivarna. Och här tittar vi nu på nya länder, till exempel Etiopien och Myanmar, vad vi skulle kunna göra tillsammans. Så vi ser definitivt liksom ett utvidgat samarbete med IF Metall framöver och att vi fortsätter på den grund vi har byggt upp. Ja, och det är alltså, sen är det så att det utvecklas hela tiden. Alltså, man får också vara så pass ödmjuk att det här är svårt. Det är svårt utifrån företagens sätt att hantera leverantörskedjorna. Det är också svårt utifrån ett fackligt perspektiv. Alltså, vi har ju inte oändliga resurser, utan vi måste försöka att vara väldigt mycket prickskytta och hitta rätt ingångar på arbetsmarknaden för att kunna påverka och stärka den fackliga uppbyggnaden. I vissa länder så kommer det ta oerhört lång tid. I andra länder kanske man kan aldrig hoppa över utvecklingssteg. Men till exempel i Etiopien så är förutsättningarna annorlunda än vad de är i Bangladesh. Man kan ju, och det finns kanske, ser lite olika ut runt om i världen. Man försöker bygga på de plattformar som finns. Men återigen, det är ju det som är mission hela tiden, både från oss och som fackförening och vår international industrial. Ja, vi kan hjälpa till och understödja och vi kan bygga upp relationer med i det här fallet ett svenskt företag. Men jobbet måste ni göra själva. Vi kan inte, vi frälser ingen, utan vi kan försöka och hjälpa oss åt att skapa verktygen. Och sen ser det bara i samma land. Vi kan ha två, jag har sett det själv senast i Bangladesh, två underleverantörer till HR. Där situationen, de följer era regler. Men där det ena företaget ligger långt framme. Alltså, inte att det är jämförbart med ett europeiskt textilföretag kanske, men väldigt bra framme. Medan det andra ligger precis på era minikrav. Mm. Så att det ser ut olika inom länder också. Mm. Vi ska släppa in publiken. Om ni har någon fråga eller reflektion så får ni jättegärna hoppa in i diskussionen. Det är fritt fram. Ja, ni kan fundera. Jag kom till den här försäkringen. Jag upprepar din fråga sen. Ja. Jag bara undrar lite grann det här med samarbeta med andra inom textilindustrin. Alltså hur ser det ut på den svenska marknaden? Samarbetar ni med de stora, med Lindex och Kappahl? Eller är det mer på global nivå att ni tar de här stora varumärkena? Frågan är hur samarbetar ni inom klädindustrin? Samarbetar ni med era värsta konkurrenter? Jajamän, det gör vi. Nej, men återigen, alltså det här tror jag att de allra flesta som verkar i textilindustrin, både svenska och globala företag, har ungefär samma mål. Sen kan man ha olika ambitioner och olika tidslinjer för att man ska nå dit. Och vi vill samarbeta med alla som har samma mål som oss, såklart. Sen är det ju så att på de här marknaderna som till exempel Bangladesh och Kambodja så samarbetar vi framförallt med de som är lika stora som oss, som har möjlighet att kunna påverka på samma sätt som vi har. Men vi vill också samarbeta med mindre företag och ge dem en möjlighet att kunna tillsammans med oss då föra fram viktiga budskap till regeringen och så vidare. Nu senast så skrev vi ett brev i Myanmar tillsammans med Gap, och jag tror också att det var ett litet mindre svenskt företag som var med där.
till exempel. Så det är definitivt någonting som vi är helt öppna för, såklart. Och jag tycker att det kodet som vi pratade om tidigare, där vi är många svenska företag som också gick med i det till slut. Där jag tror att vi kunde hjälpa till att bana väg och förklara hur vi tänkte utifrån en svensk kontext. Jag tänker på det här för att liksom miljöfrågorna och miljökampen har ju på de senaste decennierna nästan styrts ur ett konsumentperspektiv, nämligen att vi är arga konsumenter. Vi köper inte varor som förstör miljön, alltså vi ställer krav på det. Men uppfattar du att det finns ett konsumenttryck när det gäller mänskliga rättigheter och fackliga rättigheter? Absolut, det skulle jag säga. Till att börja med så kan vi ju se, vi gör ju en massa olika undersökningar vad våra kunder tycker och deras attityder kring hållbarhet och så. Generellt så kan man se att det finns ett kraftigt ökat intresse för just hållbarhetsfrågor. Att fler kunder är intresserade, fler kunder letar aktivt efter mer hållbara produkter till exempel och så vidare. Sen är det fortfarande viktigt hur produkterna ser ut. Mm. Och såklart vad de ska vara snygga hållbara. Ja, men absolut. Men vi kan absolut se att det ökar. Och tittar man då på vilka frågor som är viktiga för kunder så kan det se lite olika ut från olika länder. Men framförallt i de nordiska och de norreuropeiska länderna så är just arbetsrättsliga frågor jätteviktigt. Sen tror jag inte att kunder kanske har liksom hela kunskapen kring vad det är som skapar en hållbar framtid i de här frågorna. Hur viktigt det liksom är rätt att kunna organisera sig till exempel. Men att de tycker att det är viktigt hur kläderna produceras och under vilka villkor som de arbetarna då jobbar. Det är tydligt liksom önskemål från kunderna. Och det är ju, återigen, menar, vi har många anledningar till att vi jobbar just med till exempel då, fackföreningsfrihet och rättvisa levnadslöner. Men vi kan definitivt se att en av dem är jätteviktigt också för våra kunder. Och det är väl också som så att en analys är ju att det kravet, kundkravet, det har vuxit, det kommer att fortsätta växa. Och det finns ju textilföretag och klädföretag som nu försöker nischa in sig ganska hårt på att vara hållbara i alla led. Och jag tror det är kanonbra, för kan man förena vårt arbete på plats och ställe och stöd och hjälp med ett tryck ifrån kunden. Det kan bli riktigt kraftigt på sikt. Mm. Det innebär ju också att de företag som ändå hanterar det här på ett rimligt sätt, de får en fördel jämfört med de företag som också finns på marknaden som ganska brutalt utnyttjar situationer, alltså slavliknande situationer. Mm. Och de varumärkena finns i svensk politik också. Och vi har ju många gånger fundera på om vi ska göra den här vanliga listan. Vad kan man gå och handla och vad ska man inte gå och handla? Men det är svårt alltså. Mm. Det är svårt för att du kan ha ett varumärke eller klädföretag som har säkrat i första ledet. Men däremot så kommer bomullen ifrån fält där barn plockar blommor och bomull. Ja, du kan inte säkra det. Mm. Alltså, det är svårt att göra den här delen, men vi följer det och vi försöker med hjälp av utav våra kontakter i de här länderna att se vilka varumärken ligger i framkant för att få fram det här kundperspektivet. Jag tror väldigt mycket att det blir nästa led i utvecklingen runt världens textilindustri. Att det får sånt tryck, att det trycker bort de dåliga producenterna. Mm. Så du kanske ska göra som Victoria sen och bara ha H&M-kläder? Jag tror att jag bara har. Jag är en publikfråga till. Den frågan, alltså som kund kan jag se på ett plagg att det här är verkligen säkrat långt tillbaka, det här är ett hållbart plagg när jag går in i en H&M-butik? Mm. Som Anders säger så, vi ser liksom att kundernas intresse ökar definitivt, och jag tror att ett viktigt ansvar som vi har är att göra det lätt för kunder att sälja rätt och att kunna tydliggöra liksom just hållbarheten i en produkt. Går man in i en H&M-butik idag så har vi absolut massa olika mer hållbara produkter som vi kallar som gjorda av mer hållbara material. Det kan vara ekologisk bomull eller återvunnen polyester och så vidare. Sen jobbar vi också för en branschstandard vad gäller just märkning på kläder. Och som då ska väga samman både det miljömässiga perspektivet men också det sociala perspektivet. Så att man ska kunna gå in och se, ja men det här är vad en klädesplagg får i. Ja, hur hållbart det är, om man ska kunna jämföra både mot andra klädesplagg men också mot andra konkurrenter.
Så det ser vi absolut i liksom en vision för framtiden som vi verkar för. Jag tror att vi har ett jätteviktigt ansvar i att just göra informationen tillgänglig och begriplig för kunder. Så att man, hållbarhet är ett ganska svårt ämne liksom, att ta sig igenom de komplexa frågeställningarna. Och där måste vi vara de som översätter det på ett rimligt sätt till kunderna. Men såklart med hjälp av viktiga tredjeparts verifikationer också. Ja, är det viktigt att få en gemensam norm för det? Ja. Så att alla använder samma märkning då liksom? Ja, men absolut. Ja. Det, man kan titta på kravmärkningen till exempel, ja, som är väldigt universellt på det sättet. Att det hade varit en helt annan sak om varje matvarubutik hade sin egen märkning till exempel. Så vi ser definitivt att där har vi alla att vinna på att man använder samma märkning och samma standard. Och det är också det som kommer att driva förändring. Om kunder börjar jämföra plagg och aktivt börjar göra ett sånt val, att jag hellre väljer det här plagget än för det här, eller jag hellre går till det här företaget istället för det, så kommer det ha en enorm drivkraft inom industrin. Det här att man kan lämna tillbaka kläder, har det slagit väl ut? Alltså, ja, men faktiskt. Och där, om man ser så här, det som vi gör dem som de stora utmaningar, dels på den sociala sidan att det verkar länder som kan bada upp andra där, så det finns stora utmaningar vad gäller mänskliga rättigheter. Men på miljösidan så är resurshushållningen en av de stora utmaningarna framöver. Där vi måste gå mot ett hållbart resursutnyttjande och på sikt alltså mot en cirkulär ekonomi där man hittar slutet kretslopp för textilier. Och som ett första steg så handlar det om att då, kläder ska ju inte hamna på soptippen, de ska inte slängas. Och det är därför som vi vill att alla kunder ska lämna in sina kläder. Det kan man göra så, vilken hårbutik som helst. Och det kan vara vilket plagg som helst, från vilket märke som helst och i vilket skick som helst. Då har man trasiga strumpor eller en repad halsduk så går det fint att lämna in också. Och här har vi sett att vi började med det här 2013. Och under 2014 så dubblerade vi mängden kläder vi samlade in. Från ungefär 3500 ton till 7600. Och det handlar ju om att vi såklart har haft liksom kampanjer i butik, men framförallt så handlar det om att kunderna själv har samlat ihop sina kläder hemma och gått till H&M och lämnat in dem. Så jag tror att nyckeln här just kopplat till det här att få med kunder på den här resan är att låta dem vara en del av lösningen. Att det inte får kännas som att det är med konsumtion och att köpa kläder ska vara skuldbelagt eller någonting som ska vara problematiskt, utan man kan faktiskt med som en enskild kund bidra till en verklig förbättring. Ni startar liksom en liten folkrörelse också. Absolut! Ja, det är allvarligt. De kanske startar egna fackföreningar också. Vi är på alla. Alla arenor samtidigt. Nej, men det är ändå så. Jag menar, utifrån, det ser lite olika ut inom industrin. Men alltså generellt sett, om man inte bara tittar på textilindustrin, utan man tittar på industrin i ett bredare kontext, så är man ska inte underskatta de krav som konsumenter ställer. Det kan handla om kläder, det kan handla om bilar eller kylskåp. Ni vet själva, tror jag de flesta, hur fort det gick att få på freonet ur kylskåpet. Det var inte som så att vi var i ett annat stort kö och vi de första. Men när frågorna ställdes i allt mer kundledet av er på freonet ur kylskåp, så kunde det kan man ju tycka ibland att både fack och arbetsgivare ibland är lite konservativa där. För det kommer krav så hårdare miljöer som säger att det är handelshinder, det är hookar jobben. Och där går ni ju ibland hand i hand mot oss stackars medborgare. Ja, nu tycker jag som vanligt är det överdrivet. Det är roligt att göra det. Ja, det ena sidan är konsumentmakt. Den andra sidan är ju att det här måste hanteras på ett sätt så att vi inte slår ut inhemsk industri och faktiskt släpper in produkter som tillverkas i en värld förutsättning. Alltså det har en både nationell men också en internationell kontext. Och det kan nog kanske ibland upplevas som att vi håller emot vissa kanske berättigade miljökrav, för vi vet att både slår vi igenom det nu, då stänger vi en del av svensk industri. Men vi vet att vi in de produkterna i Sverige, då kommer de istället levereras ifrån Asien eller från forna Östeuropa eller vad det kan. Och då är det, importerar vi ett större miljöproblem. Okej, där var ni överens eller? Ja, typ. Har vi någon mer publikreflektion eller fråga? Ska snabbt börja avsluta, men jag tänker på en fråga där med, för ni liksom använder ju av detta med uppförandekoder. Och hur ska man förstå det? Alltså, finns det några som helst sanktionsmöjligheter? Vad händer om ni bryter mot uppförandekoden? Och är det inte bättre med
uppförandekoden som vi har är ju baserad på ILOs kärnkonventioner till exempel, på barnrättskonventionen och så vidare. Så den bygger ju verkligen på liksom internationella ramverk. Och det är ju koden som våra leverantörer ska efterleva helt enkelt. Så där har ju vi väldigt tydliga krav som vi ställer. Självklart liksom ett antal minimikrav, där måste man uppfylla som en grund för att överhuvudtaget få arbeta med H&M. Och sen vill vi se kontinuerliga förbättringar när man väl har kommit in i systemet. Om det är så att en leverantör bryter mot en uppförandekod, eller att de till exempel att man ska hitta barnarbete, eller som det har varit något fall nu senast, att en leverantör har gått bakom ryggen hos oss och lagt produktion på en enhet som inte är godkänd till exempel. Men det kan både göra. Det var Kambodja, och det var det här fallet som nyligen uppmärksammades i media. Den då organisationen Human Rights Watch hade gjort en rapport. Man hade varit på en fabrik och hittat då olika typer av missförhållanden, och det som togs upp framförallt här i Sverige var att det var ett par arbetare som det var under den legala minimåldern. Och det här var då en leverantör hos oss som hade gått bakom vår rygg och lagt produktionen på en som vi inte hade godkänt. Så, och det här är ett problem som finns för H&M, för alla andra som verkar i länder som kan vara dubbanda där. Så för oss är det helt oacceptabelt. Men det som är fascinerande i den här historien som faktiskt hände var att när den här rapporten kom ut så hade vi redan avslutat arbetet med leverantören. Så det här var någonting som vi kände till, och det fungerade vårt system och vi tog avstånd på en gång. Men det intressanta var att vi fick kännedom om det här genom den lokala fackföreningsrörelsen. För att i och med att vi då har en leverantörslista där vi säger att det är på de här enheterna som vi producerar. Och den här finns ju publik, och den har liksom alla fackföreningar och civilsamhällsorganisationer i de här länderna tillgång till. Så kan de också, om de märker att de hör att det produceras på H&M på något annat ställe, komma till oss och säga att men vi har hört att det här har skett och vi ser de här problemen. Och då har vi möjlighet att kunna åtgärda det. Så det visar ju på att dels att vi har liksom system som ändå fungerar när sånt här händer, men också hur viktigt det är att ha det här lokala samarbetet med både fack och civilsamhälle på plats. Och återigen, som ett stort företag så har vi liksom den närvaro och den möjligheten att kunna bygga de relationerna. Och i vår bild så är det så här, det är bra när företag har bra uppförandekoder, men än bättre när företag träffar internationella ramavtal. Och vi har ju det med ett antal stora svenska företag inom industrin, och det är ju nästa steg i någon form av förädlingskedja i relationen. Det är när man bär gemensamt mellan parterna ett avtal som binder multinationella företag, som också ger möjligheter till både granskning och koll tillsammans. Och vi har ju haft det vi har haft längst i Sverige, det är ju på SKF, där vi har ett väl fungerande arbete också i ett världsfack, där vi har så att säga möjligheten att tillsammans då med kanske den svenska företagsledningen göra ordentliga arbetsplatsbesök på underleverantörskedjor inom SKF. Och vi har ett avtal på hur vi hanterar det. Så det är ett sätt att reglera det här på en högre nivå, vill jag säga. Så det är liksom nästa steg, tycker jag, för de större svenska multinationella företagen och nationella multinationella företagen också, att också ta upp diskussioner om ett globalt företag. Ja, tack så mycket, säger jag. Jättetack Anna Jöda, tack Anders Färbe för ett fantastiskt spännande samtal. Viktiga frågor. Och som sagt, tipsa Erik Hamrén om vad man kan ställa för krav. Men stort tack, och tack publiken för att ni var här. Tack så mycket.